Escutita på den här uppgiften. När jag löser ekvationen 0,02 multiplicerar 0,5 och därmed x i parentes är lika med 0,1x med sitt digitala verktyg och får resultatet x är lika med en åttondel. Visa hur du kan få samma svar utan hjälp av digitala verktyg. Jag har tänkt på tre olika sätt att räkna den här. Jag börjar med det vanliga som vi brukar göra. Så vi har, måste jag penna också. Så vi har 0,02 multiplicerat med 0,5 är därmed x är lika med 0,1x. Vi multiplicerar in 0,02 så vi har 0,02 multiplicerar 0,5 är därmed 0,02 multiplicerar med x är lika med 0,1x. Så har vi 2 gånger 5 är ju 10, så vi har 0,1 där, eller 0,10 om du vill. Och därmed 0,02x är lika med 0,1x. Om vi sätter det båda där med 0,02x. Så att den här blir 0. Så har vi 0,1 är lika med 0,8x. Dividerar ju båda led med 0,8. Så har jag x är lika med 0,1 genom 0,8. Och förlänger jag båda led med båda täljaren och nämnaren med 10 så får jag x är lika med en åttondel. Så där fick vi redan första. Det andra är att vi kan dividera båda led med den som finns utanför parentesen redan direkt. Så vi har 0,02 multiplicerar 0,5. Och därmed x är lika med 0,1x. Om vi dividerar som jag sa, lite blackout där. Jag räknar ju. Så här är det. 1 där redan. Så har vi 0,5 och därmed x är lika med. Då har vi, om vi förlänger den här med 100, därför att vi har hundradel där, så har vi 10x genom 2. Så om vi subtraherar båda led med x då har vi den 0, så har vi 0,5 är lika med den 10 dividerat med 2 är ju 5, så subtraherar med 1, då har vi 4x. Dividerar vi båda led med 4, så har vi x är lika med 0,5 genom 4. Om vi förlänger den här med 2, därför jag vill inte ha någon decimal i bråktalet då, så vi har 0,5 multiplicerat med 2 är ju 1, så vi har en åttondel också. Den tredje är att om ni tycker att det är jättejobbigt att jobba med decimaler, så ni kan förlänga den så att alla blir, det där med x är lika med 0,1x. Vi förlänger höger led med 100, därför vi har hundradel. Och vi förlänger den här också med 100. Allting som vi gör med höger led, vi gör vänster led, vi gör också med höger led, eller tvärtom, eller vice versa. Så om vi multiplicerar den här så har vi 2 multiplicerar med 0,5 är därmed x är lika med, den här är ju 10x redan. 0,1 multiplicerar med 100 är ju 10. Okej, så har vi, om vi dividerar båda led med 2 nu, så har vi 0,5 addera med x är lika med 5x. Så tar vi båda led med x, så har vi 0,5 är lika med 4x. Ser du att det är exakt samma som vi har gjort innan? Så dividerar vi båda led med 4, så har vi den här blir 1, så har vi x är lika med 0,5
genom 4. Om vi förlänger med 2, då får vi x är lika med en åttondel. Så tre olika sätt att räkna. Det får du bestämma vad du tycker är det bäst och vad du tycker att det är lätt för dig att förstå hur han gör.